Efter nyår tar Moderaterna över styret i Gävle kommun. Det är efter att partiet har varit nästan ett helt sekel i opposition mot Socialdemokraterna. Men det är kanske inte det som varit den största skrällen. Nej, det är nog snarare att den lokala ledningen kommer att regera med stöd från Sverigedemokraterna. Moderaterna tog makten i kommunen den 23 november då Sverigedemokraterna röstade igenom Moderaternas budget. Den nya ordföranden för kommunstyrelsen, Inger Kjellgren Savela agerade direkt när hon fick stödet. Ta klubban, det var rådet jag fick. Moderaternas högsta ledning står bakom det lokala samarbetet som ses som ett slags test för att SD i framtiden ska kunna ge passivt stöd till en Alliansregering. Just Gävle är Moderaternas partisekreterare Thomas Tobés valkrets. I ett mejl till Dagens Industri så skriver han att ”givet situationen var detta bästa lösningen för Gävle”.